Hej Sölvesborg, här sitter jag på mitt kontor. Jag har precis kommit tillbaka från lunchen och tryckte en alldeles utmärkt pannbiff på restaurang Blåregn faktiskt med en kompis. Jag tänkte att jag skulle sammanfatta lite vad som är på gång i kommunen och vad vi har gjort hittills och hur läget ser ut lite grann för er sölvesborgare som inte kanske har hängt med i den senaste utvecklingen. Det har ju skrivits rätt mycket om hur resultatet ser ut i delårsrapporten i Sölvesborg, där som pekar på att vi går mot ett resultat mot 40 miljoner. Och sannolikheten är dessutom stor att det kan bli betydligt högre än så. Det är ett oförskämt högt resultat och det sticker ut lite i landet. Där är många kommuner som blöder, som tittar på besparingar och sådana saker. Så att det är ett angenämt problem, men det har också lett att vi i samstyret nu tittar på hur kan vi identifiera punkter i handlingsprogrammet som vi kan beta av redan i år. Som vi kan till exempel avsätta pengar för halkskydd till de äldre som vi har lovat i vårt handlingsprogram. Och andra exempel som vi vill göra för att vi ska vara färdiga med de 220 punkterna till nästa mandatperiod. Tittar man på hur läget ser ut för 2021 så ser det också ganska bra ut och jag är inte ett dugg orolig. Också där ser läget annorlunda ut i många andra kommuner där man tittar på besparingar medan vi redan har avsatt 20 miljoner i ytterligare anslag till välfärden och till kommunal verksamhet. Och jag tror att vi kommer kunna avsätta faktiskt betydligt mer pengar än de 20 miljoner vi redan har aviserat. Så att sammanfattningsvis kan man säga att läget i Sölvesborg är stabilt. Sen lite av det som är på gång nu också. Vi har en privat aktör som har tagit kontakt med kommunen för ganska länge sedan och vi har haft förhandlingar länge. Där de har en vilja om att bygga framtidens äldreområde i Sölvesborg. Ett helt unikt projekt med fokus på trygghetsboenden. Och det är ju någonting som vi i Sölvesborg i många år egentligen har eftertraktat. Det finns en brist på trygghetsboenden idag. Och där har ju de ett koncept som är väldigt speciellt som man vill utveckla. Så det som är tänkt att etableras här i Sölvesborg, det är någonting som inte finns i Sverige. Och det är någonting som inte finns egentligen i Europa i sin helhet. Och det kommer ju verkligen sätta våran kommun på kartan. Och syftet med det är ju också att det ska vara en lyxig miljö. Det ska vara ett ställe där äldre kan träffa nya vänner. Där man kan få en guldkant på livet. Sluttamp. Men inte bara det, utan man ska kunna flytta in där ganska tidigt. De yngre äldre ska kunna flytta in där och sen bo där hela sin livstid. Och det är också någonting som gör att vi förskjuter tröskeln till de särskilda boendena. Att fler kan bo kvar hemma längre. Och det är ju någonting som både kommunen tjänar på ekonomiskt och som den enskilde tjänar på. För det är klart att man vill bo hemma så länge som möjligt. Om det finns möjlighet till det, om det finns teknik och faciliteter som möjliggör det. Och det är det som är tanken här. Och det är också tanken att det här ska ju då ligga på andra sidan bron i Ljungaviken i den här fantastiska skogsmiljön vid vattnet. Och det kommer bli mycket eftertraktat. Och det är någonting som vi i samstyret tycker att det är våra äldre kommunmedborgare värda. Och vi tror också att det kommer leda till att fler äldre kommer vilja flytta hit och betala skatt i våran kommun. Och det är en viktig förutsättning för att vi ska bygga välfärden långsiktigt. Vi måste ha skattekraft och vi måste alltid tänka på de frågorna. En annan sak som är på gång nu i kommunen och som också har varit ganska omtalat när det gäller Sölvesborg och samstyret sen vi tillträdde. Det är ju migrations- och integrationsfrågorna som vi har aviserat i integration eller i vårt handlingsprogram. Det rör ju allt ifrån att vi vill ha tolkar för självkostnadspris för nyanlända som har kommit ur etableringstiden. Det handlar om att vi vill anta en integrationsplan så att vi får ett individanpassat integrationsarbete till de som kommer hit. Det handlar om att vi vill utmana bosättningslagen som vi tycker strider mot principen om det kommunala självstyrelsen. Att det måste vara upp till varje enskild kommun att bedöma om man har möjlighet att ta emot nyanlända. Och fler frågor, hedersförtrycksfrågorna kommer in här.
prestationskrav för försörjningsstöd. Så att det här är ett omfattande arbete som just nu håller på att beredas på tjänstemannanivå. Och planen är att det här ska levereras till oss i politiken redan nu under höstterminen. Och min förhoppning är att vi ska kunna ta beslut om migrations- och integrationspunkterna i Sölvesborg senast på fullmäktige i november. Men det kan ju vara så att det kommer ta längre tid än så för förvaltningen att jobba färdigt det här. Det är stora förändringar vi ska göra, så att absolut senast i början på nästa år. Och det kommer verkligen att leda till stora förändringar. Här kommer vi kunna visa vad kan vi göra från kommunalt håll för att påverka migrationspolitiken, för att få en mer restriktiv politik och visa att den kommunala självstyrelsen, den är fundamental, den är grundlagsskyddad. I Sölvesborg är det sölvesborgarna som bestämmer över sin kommun. Och en annan sak som jag också kan nämna som är på gång, det är ju en punkt som vi har i vårt handlingsprogram, och det rör ju drogtester i skolan. Och där har jag fått besked idag, tror jag det var, av barn- och utbildningsnämndens ordförande Kit Mortensson, att i vår så börjar man med drogtester i skolan i Sölvesborg. Och det är väldigt viktigt. Och vi ser ju främst det som en preventiv åtgärd. Det finns undersökningar som visar att på de skolor där man har drogtester så har eleverna angett att drogtesterna hjälper dem att våga säga nej till droger. Så det ska ses som en preventiv åtgärd. Men det kan också hjälpa oss att fånga upp elever som är i en riskzon att hamna i ett missbruk, så att de får hjälp i tid. Och förhoppningsvis slipper en utveckling där de hamnar i värsta fall i en för tidig död. Så det är lite vad som är på gång. Jag tänkte faktiskt fortsätta med såna här små uppdateringar. Så vi säger på återseende. Hej då!